Nästa. Vi har bara A och C, det finns ingen B. Så vi kan börja med A. Bestäm kubikroten ur talet 129. Det betyder så här. 129 upphöjt till en tredjedel. Eller tredje roten ur. Betyder det? När det är kubikroten. Tredje roten ur 729. Okej. Så väljer ni den här vänsterled så har vi 729 upphöjt till en dividerat med 3. Väljer ni den här högerled så har ni 3 skift. Pilen där då och sen skriver ni 729. Och båda får ni 9. Okej. C. Bestäm kanlängden hos en kub som har volymen 134. Så volym är ju x upphöjt till 3. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 134 kubikcentimeter. Sen tar vi tredje roten ur till båda. Tredje roten ur till båda. Så har vi x är lika med tredje roten ur 134. Så blir det den här. Tredje roten ur 134. Centimeter är det ju. Så därför vi har kubikcentimeter. Så det blir bara centimeter om vi tar tredje roten ur av den. Eller ungefär. Vad blir det? 5,12 centimeter. Alltså kantlängden då.